Många anser säkert att jag har kommit långt i mitt liv. Och jag vill komma längre. Hallå, du bra! Vadå bra? Oj, min mobil! Alla grejer jag gör blir kalabalik. Just nu vill jag bli störst i Sverige. Och jag ska göra allting för att komma dit. Har du någon strategi? Va? Har du någon strategi? Om jag har något paraply. Omöjlig kille. Man älskar honom. Samir Badran, Vägen till toppen. Premiär tisdag på dplay.se.